frihetsseger mot Trelleborg i en match som hade lite två ansikten, får man säga. Vad säger du själv? Vad diplomatiskt det var där. Ja, nej, det får man nog verkligen säga. Första halvlek var ju... Ja, det var ju magnifikt. Det var inte så att den var felfri eller att det inte fanns några fläckar. Det fanns där, men man får leta rätt så hårt faktiskt på det. Och där vi befinner oss nu, att kunna prestera den typen av fotboll så här tidigt på året och ha det flödet i grejerna, det kändes jättebra. Grym kvalitet på mål och så vidare. Vi kan ta oss fram på det sättet som vi vill göra över planen där. Det var väldigt vackert spelat i första halvlek och det blev resultatet lite grann av kvalitet i passningsspel, bra rörlighet framför bollhållaren. Vi har liksom de alternativen att jobba med motståndarnas backlinje och motståndarnas mittfält som vi vill ha. Det ser väldigt trevligt ut och laget gör en riktigt stabil och väldigt, väldigt bra första halvlek. Och till på köpet så blir det utdelning och man gör snygga mål också. Andra halvlek så är det som du säger, det byter ansikte lite grann. Vi har inte riktigt samma fart varken i löpningar eller i bollinnehavet. Och då märkte jag att Trelleborg kommer in i matchen lite grann. Det var någon omställning, det var någon period mitt i halvleken där det var lite svajigt fram och tillbaka. Så där. Och det blev lite grann bättre på slutet igen, när det åtminstone blev lite stabilare spel. Men det där riktiga bettet från första halvlek, det fick vi inte riktigt med oss i vårt spel från till andra halvlek. Så att, två olika ansikten på den här matchen, kan man säga. Men tre olika målskyttar. Ja. Två av dem gjorde sina första mål för året. Ja. Hur mycket betyder det för det offensiva spelet? Ja, nej, men alltså, det gör det ju. Det går ju lite grann ut på att sätta upp de mest offensiva spelarna i de lägena när de ska kunna bli målskyttar. Och gör vi det gång på gång, då dels så fungerar vårt spel och de här spelarna som lite grann är tänkta och vara de som gör mål och assist och så, när de får göra det, men då är det också ett kvitto på att laget fungerar på bästa sätt. Alltså, lagspelet funkar för att spelarna kommer i de lägena, de situationer som vi vill, och de får ju liksom mer och mer självförtroende av de sakerna som blir rätt i spelet och som de själva kan bjuda till med. Så att det är bara positivt, självklart. Vilka bitar känner du att detta måste vi gnugga och jobba lite mer på nu efter denna matchen? Ja. Nej, inte riktigt så. I februari, vi har ju sagt att vi tittar på olika konstellationer lite grann på hur laget kan fungera på olika. Så denna helgen här nu så hade jag gärna sluppit göra några byten och liksom fått allihopa att jag spelar 90 plus tillägg idag. Men det målet är klart, inte riktigt. Det var några spelare som har jobbat hårt med fysiken för att liksom ta fram det som finns där. Nu har vi kommit så långt med det så att man kan bidra mycket, mycket mer med sitt spel. Det är ett antal aktioner som håller riktigt hög klass, både offensivt och defensivt. Men vi är inte där så att det håller i 90 plus tillägg ännu. Så där är ett par snäpp till med det. Och man ska ha respekt också och ödmjukhet inför den tuffa insatsen som spelarna måste göra vecka in och vecka ut för att hålla som fotbollsspelare i 90 plus tillägg. Och kanske göra det då över en säsong på 30 omgångar. Så att det är ett tufft jobb. Vi har ju en försäsong när vi inte är stressade utan någonting, utan vi kan bygga detta steg för steg. Så att vi är på väg, men vi är också medvetna om att vill vi lägga ribban så högt som vi gör i första halvlek, och det vill vi så ofta som möjligt, det är gott att kunna nollställa det både fysiskt och mentalt och gå ut och leverera likadant i andra halvlek. Och det vill vi vara en bit ifrån det målet, om vi ska säga så idag. Finns det redan en ny konstellation klar i ditt huvud för nästa match? Ja, det finns det faktiskt. Vi hade inför den här matchen så sa vi att vi ser på denna helgen och nästa helg lite grann som ett paket där vi ska titta på ett par olika grejer. Och det är inte alltid det blir så, för det kan ju hända saker längs vägen. Vi har en träningsvecka där alla måste vara hela och friska och vi ska hålla på det sättet som jag tänkt. Men en teoretisk plan finns i botten här och den innebär att vi kommer att se på några små grejer till i matchen mot Kalmar.